Nummer 1 Introduktion Rådhuset Välkomna till den digitala guiden Hit seglade judarna. Mellan 1775 och 1794 var Marstrand en frihamn. Hit kom ett 60-tal judar från kontinenten lockade av nya friheter och handelsmöjligheter. Via elva stopp kommer du upptäcka Marstrands judiska historia. Varje nummer på kartan är kopplad till en berättelse i ljud, text och bild. Låt oss vandra tillsammans i spåren av synagogor, påstådda begravningsplatser och i juvelstölder. Alla främmande som säger Marstrand vill jag nedsättja skola för sig samt deras barn och efterkommande där städes njuta fri religionsövning, så och ej mindre dem än infödda vara tillåtit att idka vad näring de helst behaga utan att behöva söka burskap eller vid deras handel och hantverk underkastas några formaliteter reglementer eller skråförfattningar av vad art och beskaffenhet det vara måge. 15 augusti 1775 beslutade Gustav III att Marstrand skulle bli en frihamn, en så kallad porto franco. Det innebar att Marstrand hade särskilda undantagslagar och privilegier som inte gällde i resten av Sverige. Tidigare hade judar varit tvungna att konvertera till kristendomen för att få bosätta sig i Sverige. Men i maj 1775 fick de första privilegierade så kallade skyddsjudarna bo och få behålla sin religion även om deras möjligheter i det svenska samhället var starkt begränsade. På Marstrand som frihamn fick judar för första gången i svensk historia möjlighet att fritt utöva sin religion, äga egendom, driva företag och välja vilket yrke de ville ha. Via Frihamnens kungörelse fick judarna möjlighet att köpa fastigheter vilket efter två års ägande gav medborgerliga rättigheter och en möjlighet att delta i det politiska samhället. Tanken var att de judiska invandrarna skulle öka handeln och med sina kompetenser och kontakter stärka Sveriges ekonomi. Marstrands judiska befolkning växte under de drygt 20 år som Marstrand var en frihand. Som mest uppgick befolkningen till ungefär 60 personer av totalt cirka 1700 invånare på Marstrand 1789. 18 av de 60 räknades som självständiga män de judiska familjerna bosatte sig framförallt i den norra delen av Marstrand i kvarteren kring det gamla rådhuset. De flesta ägnade sig åt former av handel och hantverk. För många judar blev vistelsen på Marstrand en tillfällig anhalt. För andra blev det en väg att bli självständiga och en del av det svenska samhället. De flesta kom till Marstrand från Köpenhamn medan några kom från Hamburg, Berlin, Rotterdam, Norrköping, Stockholm det De familjer som bosatte sig på Marstrand var familjer som Salomon, Magnus, Henrikes, Schleisinger och van Reis. Familjer vars liv och upplevelser på Marstrand som du kommer kunna uppleva i denna digitala guide.